Att skriva argumenterande text, del 2. Exempeltext med genomgång. Här, om du skannar den här QR-koden, kan du se fler filmer om argumenterande text. Och här under filmen, i beskrivningen, finns en PDF att ladda ner. Filmen som PDF finns i beskrivningen här under. Under filmen. Vad vill jag skriva om i min argumenterande text? Jag vill skriva om gratis kaffe. Gratis kaffe på alla arbetsplatser. Det är min åsikt. Gratis kaffe. Argument 1. Ja, det är socialt att dricka kaffe. Argument 2. Man blir pigg av kaffe. Motargument. Jag kan tänka att chefens ekonomi är ett motargument. Chefen vill inte betala. Svar på motargument. Ja, alla anställda har inte råd att köpa flera koppar kaffe varje dag. Det här vill jag skriva om i min argumenterande text. Exempeltext. Vi börjar med rubrik. Gratis kaffe på alla arbetsplatser. Rubrik. Jag börjar med att skriva min åsikt. Jag anser att alla arbetsplatser ska erbjuda sina anställda gratis kaffe från en kaffeautomat. Det är min åsikt. Jag har argument som stärker min åsikt. För det första så umgås man när man dricker kaffe tillsammans. Och det är bra. Eftersom det sociala är viktigt på en arbetsplats. Här är argument för min åsikt. Som stärker min åsikt. Jag rangordnar mina argument. Rangordning av argumenten. För det första. För det andra. Jag använder förstärkningsord. Viktigt. Faktiskt. De flesta verben är i presens. Anser. Umgås. Dricker. Är, behöver, arbetar. Verben är i presens. Ett motargument med svar. En del chefer tycker att personalen ska betala kaffet själva. Enligt mig är det arbetsgivarens utgift. Och dessutom är det inte alla som har råd att betala flera koppar kaffe per dag. Motargument med svar. En del chefer tycker att, men enligt mig är det. Motargument med svar. Vi har en sammanfattning
av argumenten med åsikten igen. Sist men inte minst vill jag säga att om man erbjuder sina anställda gratis kaffe så blir stämningen bättre och alla som jobbar blir nöjdare, piggare och gladare. Det är bra för både chefer och anställda. Därför ska man ha gratis kaffe på alla arbetsplatser. Vi har sammanfattning av argumenten och vi har åsikten igen. Sammanfattning av argumenten med åsikten igen. Vi har rangordning av argumenten. Dessutom, sist men inte minst, rangordning av argumenten. Vi har de flesta verben i presens. Tycker, är, har, erbjuder, blir, jobbar, blir, är. De flesta verben är i presens. Och sist en signatur. En kaffeälskare. Signatur.